Jag älskar julen. Då får man göra hur mycket som helst. Jag vet. Stjärnor, slingor, träd, till och med levande ljus med batteri. För då levande ljus med batteri, då är det ju inga levande ljus. Ja, men det finns i alla fall hur mycket som helst. I Elkedjans butiker skulle du säga. Ja.